Tjena, hur gick det då? Ja, jag är besviken. Ja. Jag har sagt flera gånger att Sofia ska räcka med en teknik. Hon träffar flera gånger. Sickan älskar när planen går i lås. Ja. Som sagt, vi studerade, jag och Janis studerade finskan. Mycket riktigt så hade hon jobbat mycket på sin clinch. Och där var hennes starka gren, om man säger så. Så bryter vi ner det, så har ni inget annat i andra att köra, för att i distans Sofia tar henne. Det var ju clinchen som hon förlitade sig på. Och den jobbade vi. Och när det väl kom andra öppningar, vilket det gjorde vänstersparken, för att hon trodde att hon skulle kunna trada, va? För hon ville inte vara med i clinchen i sista ronden. Så öppningar kommer när man bryter ner deras starka sida, vilket var hennes clinch. Så hon öppnade upp sig på massa annat. Vilket var att hon trodde att hon kunde trada med Sofia. Och där var det att hon skulle sätta vänsterkicken just när hon hade armarna ute. Och det funkar ju liksom. Och det är en favorit i repris. Ni som följer Sofia vet att den satt sist i SM. Och den är perfekt när motståndare har sina händer ute. Godnatt. Godnatt. Känns det bra? Ja, det var skönt. Var det jobbigt? Ja, det var jobbigt. Hon var stark? Hon var stark i clinchen. Men ska jag berätta en hemlis? Ja, vadå? Du var lite starkare. Ja. Men planen var ju att trötta ut. Ja. Träffa ut, ja. Jag kan inte prata. Och sen sänka henne. Jag visste att första ronden skulle hon vara stark i clinchen. Ja. Men sen, det var ju lite roligt. Vad sa Ricardo att vi skulle göra sen? Jo, vi skulle knocka med vänster spark. Ja. Gjorde vi det då? Ja, men jag gjorde det. Ja, bra. Så jag berättade det för dig. Ja, berätta då. Jag knockar henne med vänstersparken. Ja! Ja! Tjena!
Jag har stor objektivet på, så jag står på så här avstånd. Bra jobbat! Tack! Åh, du är duktig! Du är bäst i Europa! Det gick bra idag. Ja. Åh, vad bra! Det gick bra. James! Fan, vad seg du var! Ja, jag vet. Men du skulle jobba lite mer med low kicks sen. Vad sa du? Du satte inga low kicks idag. Nej, vi hade ont i foten sen igår. Jaha, vadå då? Vad gjorde du igår? Festade du eller? Jag fick stärka James snubbla. Ja. Va? Ja, därför han var lite packad i ringen. Precis, jag var lite så bak